Välkommen till Från hjärtat. Talkshowen där inga ämnen är för stora, för små eller för privata. Jag älskar mens. Snittfluss, skärtfluss. Det är en bowlingteknik. 10 sekunder kvar. Jag tycker det är lite mycket hokus pokus TV nu. Jag skulle vilja ha någon från publiken. Grannen kommer, du tar 90 graders vändning. Det här och mycket, mycket mer har ni att se fram emot i Från hjärtat. Love is in the air. Det är för att hon spelar.